Vad gör hon? Segerdansar. Ja, men du då? Kolla, jag kollar, kom med mig. Jag måste zooma in. Vad händer? Vad händer? Nej, bara ska jag. Ja, det gjorde vi faktiskt. Tab, så. Välkommen till dig, Kim Power. Ja, precis, skulle jag säga. Hej och välkomna till mig, Kim Power. Det här är ju för 6M från Dully Gaming. Alla vet vem det är. Han har 100 miljoner tusen subscribers. 100 miljoner tusen? Jag brukar klia om skägget när vi börjar. Ja, jag ska starta roboten, så. Ja, tack. Här ser ni mig. Man kunde ju tro att man var ganska konstig ansiktsuttryck. Men nu är det bra igen. Jag tog en liten tupplur. Och som ni ser här. Åh, det är gravid. Tredje trimestern om 2 timmar. Ja. Och du har gissat att du föder inom den tredje trimestern. Alltså inom den. Ja, jag har kollat upp lite. Och alltså inom den tredje trimestern. Här jag inte säga det. Trimester. Ja, så verkar som att det är the time. Är du ungdom där? Nej, jag sov ju ja. Jag har inte tänkt på att det. Det är du också. Är du lite en unge? Vart sov du där förresten? Den höll musen över dig, stod det ungdom. Där. Nej, här, så. Kim Power. Ungdom, ja. Och ungdom! Ja, men det är bara för att vi ska ha ett långt liv, tänker jag, med våra barn. Ja, precis. Gud, jag pratar högt! Ja, men det ska man göra! Hon vill inte ha aliens där. Nej, hon gillar inte Davey, andra ord. Nej. Men hon gillar pengar. Mm, ja. Det luktar pengar! Grönsaker! Jag tycker om att spela kort och vinna pengar från min syster. Och alla kakor i hela världen. När det var filmrulle, var det? Ja, då är det. Nej, men du är ju redan tupplurat lite. Jag vet inte varför hon satsar upp igen. Men man är trött när man är gravid. Ja, det är väldigt mycket så att tröttheten. Man blir trött när man är gravid och ja. Maten går ner. Och så självklart blir man kissnödig. När jag jobbar på callcentret och vi satt och ringde hela dagarna, då jobbar vi dagtid på ett projekt. Och då var det en tjej där som var jättehög gravid. Det var typ de sista veckorna. Och hon satt och sov på jobbet. Det var jättekul. Ja, för hon hade en plats längst in mot väggen. Och då satt hon där, så var det så här väggar som så man såg inte henne. Nej. Så hon kunde vara tyst så här typ en halvtimme och då sov hon. Nej. Och sen började hon ringa igen. Ja, men du. Det var jättekul. Man får det så. Ja, så man kunde kolla där bakom och satt dem så här. Bara... Ja. Ja, men alltså det händer ju helt sjuka grejer med när man är gravid riktigt. Nu står den där lilla ungen här. Vi ska spela fjol. Marcus Dahl. Nej, men den där, jaha. Nej, men han är kompis med Ellis. Hon bjöd över han senare idag. För jag har ju spelat lite innan jag spelade in då. Har du svamp där? Ja, det har blivit mögligt liksom. Det är dåligt. Champignon var det ju. Alltså. Men han vill inte visa det. Så då skiter vi det. Ja! Och du har blivit bättre på fiol. Ja, det måste jag höra. Nej, snart. Man ser hans ansiktsuttryck när det blir bättre. Han tycker inte om det själv, eller? Nej. Nu, nej. Jo, nu! Jag var lite bättre med det. Nu ska jag säga här, 2 timmar. Just det, jag glömde säga det här också. Att man var ju tvungen att berätta, Kimmy var tvungen att berätta för dig. Ja. Ufo då, att du skulle bli pappa liksom överhuvudtaget då. Så då fick han den här humörs... förändringen då. Har du inspirerad efter stora nyheten? Ja. Och sen liksom ja. Det kommer det så för hört om den. Okej. Okay. Så den hette typ berätta stor hemlighet eller den som du tryckte. Ja men precis. När du skulle berätta hemlighet. För mig. Ja, precis. Mm. Lekfull, vad ska du göra? Gör grimaser framför spegeln. Nej, men det kan du få göra. Kan vi ta den här vägen? Låter precis som Ellis där. Hon är grumpy och bara sitter och Yoghurt. Men hon tycker väl om att titta i spegeln, va? Ostkex. Men ska jag äta igen? Nej, ställ undan, okej. Okay. Det låg lite där. Men gillar det att titta sig i spegeln på riktigt? Nej, vi har ju en liten fågelspegel. Jag tar ur den ibland för att annars kan jag inte koncentrera mig. Nej, okej. Okay. Det är helt isolerat. Det är som att jag skulle sitta så här annars. Jaså, är det det? Ja, det är helt isolerat. Men ja, Alice hon tittar inte så mycket. Vi har ju en fågelspegel där inne med några kulor på och så lite... Och en spegel på stegen. Och men hon tycker inte om att titta i den. Men jag brukar visa henne på toan när hon sitter på axeln. Så går vi in och sen går jag så här med armen mot spegeln. Mm. Och så går hon och tittar i spegeln. Ja. Mm. Och så säger hon vilken furrotta, vad tjock hon är, både panta. Nej, hon säger det är så att det är någon som har sett. Jätteskabbig päls har hon i sig. Jätteful. Varför leker i kan du få göra så? Det blir kul. Ja, det gjorde varmskott i Figgens kiss. Just det. I din serie. Ja. Och sen får du fan moppa upp efter det. Hopp, vad roligt han har det här då. Vad ska jag göra som är gravid? Jag har ingenting att göra. Hålla koll på det här. Oj, 39 minuter. Oh.
Hon kanske säger till, jag vet faktiskt inte. Jag kan sätta mig här och prata med familjen. Det är alltså inte riktiga 39 minuter utan det är 6. Nej, sekunder blir det mer. Ja, så kanske det är. 35. Så en halv minut kvar. Och det är samma sak, du har lika mycket. Nej, det hade du inte, du har 2 timmar på den. Aha. Sitter det som att någon som hackar ved, men det var Paxel som drack ur flaskan. Åh, vi har fått en ny flaska till honom, den låter jättemycket. Det är läxan är klar! Få privatläxan. Och då kan ju du till exempel, om det finns, om vi visar kärning. Ja, ta 2 tillsammans, kan vi göra. Kyss på kinden. Men det brukar finnas, eller det kan finnas här, beröm för betyg. Kila, okej då. Diskutera senaste spel. Den är vi ganska bra till annars. Ja. Och jag bara, okej då, jag är gravid ensam. Det är dags för dig snart, nu har du försvunnit den där grejen va? Nej, det har inte. 23 minuter, okej. Trolla forum vill jag göra, jag kan ju sitta där och se snygg ut. Absolut. Kan... om jag spelar fiol, var det Emil Sjögren, han såg ju väldigt normalt. om jag spelar fiol för dig, föder du snabbare då? För att du får så ont i huvudet liksom, bara kniper med hela kroppen. Nej, sluta! Bara... typ. Ja. Den är smutsig, nej, inte. Men vad vill Ellis göra? Måla tavla. De kan inte göra det, jag kunde inte klicka på den sist. Nej. Är det så bara en vuxen grej? Ja, det är väl det. Vi kan kolla här vad Ellis behöver göra. Läs med vuxen och sen... Schackparti. Men hon kan ju bara spela ett då. För med sig själv, lite... eller? Ja, det gick då. Hur spelar man schack med sig själv? Nej, det är väl inte så svårt. Det har jag sett, Pixar har gjort en film med det. Nu är jag 15 minuter. Man får skicka sms till någon annan nu så att de sitter still, tänker jag. Så. Inte trög huvud i alla fall. Det gjorde jag först. Ja. 12, bara man 11. ringer till han så kommer han göra det. Ja, precis. Nu håller du fast den här sladden. Ja, sorry. Det är mer så att jag inte... Vänta, nu. Min bebis där. Där var den, 6 minuter. Min bebis. Jag tror inte hon kommer föda nu på direkten, men jag vill ju se vad som händer om det står 3:e trimester. My baby! My så. Baby! Nu, trimester om... Nu kan Kimmy och Ufo ta familjeledigt! Yeah! Den här simmen är nästan fullgången. Mer än redo att föda det här barnet och bli färdig med det här någon gång. Föda om frågetecken. Ooh, men händer det när som helst. Skott. Då kan ju hon gå hit. Och Ufo kan gå hit. Och du kan gå på toa. För det såg jag att du behövde det. Då vill jag se, vill jag visa. Kissa som en mästare. Jag mår ju peppa. Det gör jag varje dag. Ja. Du är hungrig och måste också kissa. Jag har tränat hela livet. Sjungsen en gullig. Ja, det kan jag. Fråga om bebisens nedkomstdag. Ja, vilken ska vi välja med att ta den då? Ja, för då kanske man får reda på det. Okej, den du. Ja, den var snygg. I'm pregnant. Jäkla tjock mage. Ja, visst är den vacker. Jag vill bara ta en bild här. Nu kommer du föda. Jag kommer föda snart. Inom några sekunder kanske, eller 3 minuter eller 5 timmar. Tycker inte... det var där då, alltså okej. Ja. Men då vill du känna på min mage. Myspis. Nej, men... Kim, sluta sitt ner. Och vad gjorde Ellis nu än? Hon spelar schack. Delta i partiet. Ja, det gjorde hon. Så, nu ska vi känna på en mage här. Ja. Ja. Klapp, klapp. Jag vill få en fin bild här. Som ser perfekt ut. Kolla nu. Ja, det är bra. Det här är... Wow! Fladder i kamera. Ja, det där ser bra ut. Jag kan gå ner lite med. Ja, just det, så man gör. Q. Berätta hur man gör, David. Jo, för att komma in i den här videon så trycker man på tab. Och det är den knappen bredvid Q som har en massa pilar på sig. Ja. Och sen är det Q och E för att åka upp och ner. Och VAST funkar då. Som man går med liksom. Och sen så scrollen. Åh, min röst. Jag tror det är Z och X också man kan zooma med. Tror jag. Ja, jag tar scrollen så här. Ja. Titta på, så kjatt. Och sen tab för att komma till vanlig igen. Ja. Så det är kul att veta. Ja, det är om man vill göra små filmer eller om man bara... Bara ta ett fint kort liksom. Ja, gå runt i huset kan man göra. Tyckte jag var kul. Ja, det gjorde jag. Jag vill också göra det. Men det får jag sen. Nu är jag väldigt fokuserad om... För då känner man upp så man ser alla väggar och sådär. Så kan man gå omkring. Det var fan roligt. Roligt. Vad gör du då? Tvätta händerna. Berätta en otrolig historia. Ja, tvätta händerna. Men se, hon är hungrig. Alla är hungriga. Ja. Och vi har så här mat här. Pannkakor. Bacon sandwich. Du gör bacon sandwich och jag gör pannkakor. Det är ju våra favoriträtter. Faktiskt. Bacon sandwich har jag aldrig ätit. Nej, inte jag. Jo, det har du visst. Det är sån här BLT
bacon, lettuce, tomato. Ja, du menar på vadå, McDonald's eller? Nej, men så här, man köper på typ Pressbyrån. Ja, ja, ja. Räknas knappt, för det är inte så jättegott. Nej. Det funkar på tåg. Ja, det är absolut. Det är då vi äter de mackorna. Och jag är inte så hungrig, som sagt. Jag brukar ju alltid vara där så att jag är pregnant. Jag svänger med armarna när jag går. Du är stolt. Ja. Men du kan ju ta, eller jag kan ju ta, i alla fall. Ellie sitter fortfarande där, men hon kan komma och äta. Och så spolar vi! Titta på, ja, det, oj! Ja, jag 8, såg siffror 7, där uppe i hörnet. 6, ja. Men var ska du nu? Varför ska de byta plats hela tiden i hela Sverige, hela dagen? Min robot! Vad säger ni om detta? Här, du har inte kvar den här humör som att du ska bli pappa här. Nej. Men här har vi, och när som helst ska det komma. Var är den bredvid där då? Det är typ att jag har haft ett bra samtal, tror jag. Mår bra, bra bara. Om väl omvänder tar en sim, en glad sim. Okay. Mm. Men vi ska ta en liten paus och sitta här och leka lite. Ja. Häng in där. Häng in där. Jag vet inte. Åh. Nu ligger vi där. Snuttepussi gulligull. Snuttepussi gulligull. Snuffis. Snuffisnuff. Snuttesnutt. Kimmy, hon var ju jättetrött. Varför tänkte Paxol på näckla gubben igen? Men för de är kompisar, jag vet inte. Kan alltså, inte de bara bedra varandra åt. Men hon kanske är jättesnäll, kanske hennes lärare. Kim var i alla fall jättetrött, så hon var tvungen att gå och lägga sig en liten stund. Och klockan är 5 på Sims här då. Ja, klockan är typ 11 här hos oss. Jag vill få ut den här ungen någon gång, så jag vill få det på filmer. Mm. Och jag, du fick gå och lägga dig och ta en liten tupplur bredvid henne. Mm. Medan barnen tar och övar lite schack. Just det. Oj, vilken hög fart. Så jätteskönt att ligga där uppe. Va? Nej, oj, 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 oj! Jag kan föda nu! Whoops! Perfekt tajmat. Du, det var det. Och det är bara bebisen som är föder! Dags att föda! Upp med dig. Måste höra alltså, den föder. För en födselpanik. Ja, bra. Åh, oh, där. Och de bara är nere. Bara, oh, nej, åh. Oh. Får jag panik nu? Ja, gud vad kul. Vad oväntat det var. Nu föder vi. Så. Ja. Vi ligger och sover och har det bra. Så. Ja. Föd Kim. Måste du åka iväg nu eller? Jag vet inte. Jag tänker du kan ju ställa lite närmare här. Så att du... Så, vi har en liten överblick här. Och du bara springer till där när du springer. Ja. Hä? Panik. Men om du ska... Men vart ska jag nu då? Töm skräp. Nej, jag Kim. Föder. Kim, du ska just ploppa ut en unge, en liten råtta. Men kan man inte föda barn? Jaha, här kan man, jag vill bara se hur de ser ut när de föder barn lite här. Okej. Okay. Ställ dig så över den. Hon verkar inte så påverkad. Ställ dig på huk över den och bara... Föd barn. Ja, vi får se hur det kommer... Eller så sätter du dig som på toa och bara... Ska hela familjen vara delaktiga? De kan ju inte springa, men de kanske hinner hit i alla fall. Jag tror det bara blir så här, swish, och så har du typ den i famnen. Ja, men jag tänker om alla bara... Ah! Ja, och ge mycket bild där nere. Nej, nu kör vi. Kom igen då! Ja. Push Kimmy, push! Så att det är, ja, så här liksom. Nej, nu! Du bara står där bara, lite... Kom Paxol! Men ska inte du typ bara kolla? Visa tillgivenhet, jag får känna på bebisen. Ja, nu jag bara... Ja, oh, nej, okej. Okay. Ingen annan bryr sig än jag. Båda barnen kommer nu. Det är så söt jag. Jag bara, jättetjocka kinder. Men det är ingen som vet att... Okej! Okay. Gratulerar den pojke! Oh! Födsel, livet, universum, allting väntar. Det blir en lång resa på isen. Kimmy födde just en liten pojke. Den här webbsen behöver ett namn. Vad vill du kalla honom? På Instagram så la ju faktiskt jag ut namnförslag. Mm. Och först bad jag er. Och sen så hittade vi lite namn som vi ville ha. Och som ni också hade plockat upp åt oss. Ja, för Berns Gunnar var inte så passande. Nej, det var typ det första jag fick på Twitter typ. Det var roligt. Ja, men i alla fall då har vi på pojke... Har vi ju Link, Jupiter, Donatello och Bill. Ja. Och om det skulle bli lite flicka nu då, så skulle den antingen heta Zelda, Zoe, Jane eller Chloe. Mm. Gud, det rymmer nästan alla de där namn. Zoe, Chloe, Jane. Yeah, yeah. Oj, tafsar på mycket. Men vad tycker du? Bland tittarna så var, vet du det, Link och Bill och Jupiter. Alltså de som var mest. Ah, okay. Typ Link och Bill tror jag var mest. Men Jupiter är fint faktiskt. Ja, jag tycker att Jupiter är något som Alice tillkallar Paxson mig. Jupiter. Ja, Yuppie. Yuppie! Kan ja, det är som den där katten va? Yuppie. Ja! Den där som pratar. Ja, han som pratar. Den vita katten som... Ja, det var en katt på YouTube som hette Jupiter. Ja, Talking hette... Animals heter kanalen. Skitbra kanalen. Yuppie.
Nej. Nej. Ja, det är bra. Jupiter Power. Jupiter XM, Jupiter Power. Ja, Jupiter Power blir jättebra. Ja, det är ju helt frant. Mm. Okej, nu ska vi få träffa den. Nu kör vi. Nu kommer Jupiter. Åh, det är Jupiter! Vad gör hon? Segerdans, är du? Ja, men du då? Kolla här, kolla här, kolla här, kolla här. Jag måste zooma in. Vad händer? Vad händer? Detta är, det här är exciting, okej? Okay? Så, vad så lite finare bilder på familjen. Åh. Ja, nu småpratar du med mig. Ja. Och du är... Före, aha, du får fan i panik där. Och ungarna bryr sig inte överhuvudtaget, nej. Lek pirat! Det tyckte du, ja. Du kan ju gå och krama Smulan och du kan ju typ... Eftersom att ni inte bryr er ett skit. Ät yoghurt, så du stod. Hon vill gå äta yoghurt. Men nu är det bebisen vi ska lek med Åsbergs hus. Du får fan panikig och prata med mig. Jag vill ha en dator, säger jag. Nu när du får en bebis, då ska jag fan ha en dator. Ja, du fick din bebis. Ja. Vagga, stuss, vad står det? Stutsa. Kela, gör grimage. Bitblöja. Vad ser du, söt den här? Jag tycker att den ser jätteäcklig ut faktiskt. Ja, det ser ut som en liten demon där inne, men det är vårt barn. Vi kör Q och sen... Ja, så zooma jättemycket. Men pilla inte. Okej. Så. Du ser bara... Det där är inte mitt barn. Hi on life! Titta, där är den lilla... Nej, det är kanske en elefant. Jag tror det var en mus, den där lilla grejen. Ja, precis. Den är en elefant. Titta. Jupiter. Nej, men då måste jag måste göra någonting med lilla Jupi. Mata. Vi kanske, ja, jag glömde att se. Man kan inte trycka och se hur Jupiter mår. Om vi tar och matar då. Nej, kunde man inte, men du hade inte dragit upp den där grejen där nere. Men jag kan inte välja Jupiter överhuvudtaget. Då borde ju han vara här. Ja, det är klart. Men man kan ta amma och då måste det vara typ så här censurerat, här gissar jag på. Ja, jag provar. Ja, man måste ju leka med vetenskapen så. Ja. Du är det. Du får fortfarande panik. Jag tror jag bara. Ja, nej, det var så. Nej. Du var här. Ja, jag vill inte vara med om det här. Var hon tvungen eller? Ja. Åh, titta. Ny bebis. Ja, det finns ingen lyckligare ögonblick i livet än när ett nytt barn föds. Nu är det din tur att göra någonting. Jag kan göra grimage, det är jag bra på. Det kan man bli ledsen. Jag kan få in alla 8 fingrar, de här, i munnen. Men jag vill inte visa den nu. Nej, det får du inte. Men jag kan. Jag visste inte ens att du kunde det. Nej, jag kan visa jag sen. Vet mycket om dig, men inte det. Men du är nej, men... Vad? Första ögonblicken för dig. Okej. Vad glad jag. Jag vill se när du gör det. Kan du pausa när jag gör en ful min bara? Mm, jag tänkte göra det. Så, där är du. Mm. Nej, du var klar då. Aha, okay. Men jag vill göra något mer med bebisen. Vad vill du göra med bebisen då? Visst, klicka på vagnen. Ja, det får man göra. Ja, jag kan studsa. Okej. Okay. Vad ska jag göra? Jag gillar att lägga bebisen. Okej. Okay. Men du, hon måste göra massa saker. Du måste handla om de andra familjemedlemmarna tydligen. Ett snabbt yoghurt. Hon var tvungen att bara smutsig. Jag bara flyger omkring med musen här. Jättefin skit jag förstår. Ja, jag vet, den är jättefin. Så just det. Mm. Så, nu ska du studsa bebisen här. Vi blev bra kompis med bebisen. Stod det där uppe? Nej, det kom så här plus på där. Ja, ja, okej. Okay. Mm. Bebis! Du är jätteglad där. Ja, det är klart, det är min baby. Ja. Som är kan man inte typ pepptaka här? Bara, ah, det är bra. Försök skaffa barn, har vi där igen. Oh. Kör. Nej. Viska förföriskt. Jaha. Jag läste försiktigt först. Ja. Jag är bra på att läsa. Hej. Hej! Liten soppa. Åh, jag är så trött. Mm. Men nu har jag egentligen fått trycka ut det. Men det finns inget så här, bara uppmuntra för att du just tryckte ut min son. Nej, precis. Fotot tillsammans. Men jag fick vara med om födseln i alla fall. Bli bästa vänner! Ja, ja, du sprang kring panika. Ja. I sovrummet. Nu blir vi bästa vänner. Du börjar bli bästa vänner nu. Ja, jag valde det. Ja, jag såg det. Jättebra. Jag pratar om några byster. Ja, det är det. Titta vad glad jag är. Ja, och väldigt nöjd. Ja, oh, men jättebra dag. Vad kan man göra då när man är väldigt nöjd? Kan man förgylla dagen kan man göra där. Ja, man kan vara snäll när man träffar någon. Men Har vi inte någonting förgylla dagen? Nej. Vi ska inte gå ner och hålla någon bar eller någonting. Man kan ner och ta en så här
drink och bara fira dagen att vi har en ny bebis. Man lämnar bebisen här uppe så går vi ner och typ ja, jag glömmer den och sådär. Ja. Nej, det har jag inte. Men jag vill göra saker. Prata bebisspråk. Ja, det kan vi göra. Men sluta småprata med min man. Ja. Åh, nej. Ellis, vad långsamt det går. Du måste gespa nu. Vi bara håller på med bebis, vi skiter i de andra barnen. Är Ellis förstoppad eller? Ja, hon har suttit där länge nu. Åh. Och bebisen bara... Ja. I don't give up, peep. Fler barn, åldras. Jag har redan. Varför Jupiter åldras? Skryt. Skryt inför... Så man väljer någon där. Ja, okej. Okay. Mm. Här är min bebis. Titta, nu tar jag upp dig, lilla bebisen. Mm. Titta vad fin hon är. Titta. Ja. Eller han, menar jag. Och det är bara, ja. Det är min bebis också om du inte vet det, skitso. Så tänker du det bara. Ja, exakt. Men vi gör en massa saker med bebisen. Jag vill rigga också. Åh oh, nej. Jo. Byt blöja, det gör vi. Men då kommer den säkert, i triäng typ kasta dem upp den. Nej, vi kör den där inne. Ja. Ja, bra. Fint. Mm. Så nu ska den ligga här och vara mest till handikappad tills jag vill att den ska åldras. Okej. Okay. Nu kan den åldras. En liten... Och en liten robot där. Roboten. Mm. Då måste jag ändra till hundarna så jag inte glömmer bort det sen. Ja, när du spelar in och så. Ja. Och du, ja, du får få nu väldigt glad. Det är klart du ska få prata bebisspråk med din son. Oj. Ja, men det här är ju ett av det finaste som har hänt sen jag startade den här lilla serien. Det var jättekult. Så, kan du förstå det, var jättenöjd och så kan vi få avsluta så. Ja. Snygg du är. Du står där. Men det är som alltid när det kommer bilder på mig att jag, ja, jag blundar alltid. Alltid något konstigt. Ja, i verkligheten ja. Så blundar du alltid när du tar bilder. Ja, jag vet inte varför. Vad säger vi? Tack för barnet, älskling. Det var jättefint. Ja, jag tyckte det passade dig. Jag vet att du önskar så där länge. Charmant. Ja. Jag vet inte vad jag pratar om. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker, om ni tycker Jupiter blev ett bra namn nu och om ni tror att vi blir bra föräldrar. Mm. För det tror jag. Det ser ut som en Jupiter. Ja, men precis, jag ser lite så här. Har dina gener lite ufo, ja, liksom. Ja, precis. Ja. Gilla jättegärna. Gilla för bebisar och gilla för Sims 4, gilla för UFO. Mm. Ja, gilla för mig. Ja. Klicka på tummen upp. Och så sagt, lämna gärna en kommentar och som jag började säga nu för tiden, dela det här. Typ om det är någon som vill se hur det blir bebis i Sims 4 så kan ni dela här och visa. Om ni har någon kompis som gillar Sims så kan ni alltid bara kolla den här videon, Kimmy Powers, att jag kan skicka till dig. Precis dig, Gustav Svensson. Stenhögsvägen 54 i Fallhöga berget. Tänk om det finns någon. Ja, är det du? Skriv i kommentarerna. Nu kommer alla skriva det. Ja, det är klart. Alla heter Gustav Svensson. Ja, nu gör de det, vet du. Ja, tack så mycket. Hej då! Hej då! Vad gör hon? Segerdans, är du? Ja, men du då? Kolla, kolla, kolla mig, kolla. Jag måste zooma in. Vad händer? Vad händer? Nej, bara ska jag. Ja, det gjorde vi faktiskt. Tab, så. Välkommen till dig, Kim Power. Ja, precis, skulle säga. Hej, välkommen till mig, Kim Power. Det här är UFO 6M från Dully Gaming. Alla vet vem det är. Han har 100 000 000 subscribers. 100 000 000 Jag brukar klia om skägget när vi börjar. Ja, jag ska starta roboten, så. Ja, tack. Här ser ni mig. Mm. Man kunde ju tro att man var ganska konstig ansiktsuttryck, men nu är det bra igen. Jag tog en liten tupplur. Mm. Och som ni ser här. Åh, det är gravid. Tredje trimestern om 2 timmar. Ja. Och du har gissat att du föder inom den tredje trimestern, alltså inom den. Ja, jag har kollat upp lite och alltså inom den tredje trimestern, jag kan inte säga det. Trimester. Ja, så verkar som att det är the time. Är du ungdom där? Nej, jag sov ju, jag har inte tänkt på det. Det är du också. Är du lite unge? Vart såg du där förresten? Du höll musen över dig, stod det ungdom. Där. Nej, här, där. Så. Kim Power, ungdom. Ja, och ungdom! Ja, men det är bara för att vi ska ha ett långt liv, tänker jag, med våra, ja, barn. Ja, precis. Gud, jag pratar högt! Ja, men det ska man göra! Hon vill inte ha aliens där. Hon gillar inte dig vid andra ord. Nej. Men hon gillar pengar. Mm, ja. Det luktar pengar! Mm. Mm, mm, mm.
grönsaker. Jag tycker om att spela kort och vinna pengar från min syster. Och alla kakor i hela världen. När det var filmrulle var det. Ja, då är det. Nej, men du är ju redan tupplurat lite. Jag vet inte varför hon satsar upp igen. Men man är trött när man är gravid. Ja, det är väldigt mycket så att tröttheten. Man blir trött när man är gravid. Och maten går ner. Och så självklart blir man kissnödig. När jag jobbar på callcentret och vi satt och ringde hela dagarna. Då jobbar vi dagtid på ett projekt. Och då var det en tjej där som var jättehög gravid. Det var typ de sista veckorna. Och hon satt och sov på jobbet. Det var jättekul. Ja, för hon hade en plats längst in mot väggen. Och då satt hon där, så var det så här väggar så man såg inte henne. Nej. Så hon kunde vara tyst så här typ en halvtimme och då sov hon. Nej. Och sen började hon ringa igen. Ja, men du. Det var jättekul. Man får det så. Ja, så man kunde kolla där bakom och satt hon så här. Så bara... Ja. Ja, men alltså det händer ju helt sjuka grejer med när man är gravid riktigt. Nu står den där lilla ungen här. Vi ska spela fjol. Marcus Dahl. Nej, men den där, jaha. Nej, men han är kompis med Ellis. Hon bjöd över han senare idag. För jag har ju spelat lite innan jag spelade in då. Har du svamp där? Ja, det har blivit mögligt liksom. Det är dåligt. Champignon var det. Alltså. Men han vill inte visa det. Så då skiter vi det. Ja! Och du har blivit bättre på fiol. Ja, du måste höra. Nej, snart. Man ser hans ansiktsuttryck när det blir bättre. Han tycker inte om det själv, eller? Nej. Nu, nej. Jo, nu! Jag var lite bättre med det. Nu ska jag säga här, 2 timmar. Just det, jag glömde att säga det här också. Att man var tvungen att berätta, Kimmy var tvungen att berätta för dig. Ja. Ufo då, att du skulle bli pappa liksom överhuvudtaget då. Så då fick han den här humörs... förändringen då. Har du blivit inspirerad efter stora nyheten? Ja. Och sen liksom, ja. Det kommer en ny. Jag har hört om den. Okej. Okay. Så den hette typ berätta stor hemlighet eller? Den som du tryckte? Ja, men precis. Ja, när du skulle berätta för mig. Ja, precis. Mm. Lekfull, vad ska du göra? Gör grimaser framför spegeln. Ja, men det kan du få göra. Kan vi ta den här vägen? Låter precis som Ellis där. Hon är grumpy och bara sitter och... Jag gör Yoghurt. Men hon tycker väl om att titta i spegeln, va? Ostkex. Men ska jag äta igen? Nej, stanna undan, okej. Okay. Det låg lite där. Men gillar det att titta sig i spegeln på riktigt? Nej, vi har ju en liten fågelspegel. Jag tar ur ibland för att annars kan jag inte koncentrera mig. Nej, okej. Okay. Det är helt isolerat. Det är som att jag skulle sitta så här annars. Jaså, är det det? Mm. Ja, det är helt isolerat. Men ja, Ellis hon tittar inte så mycket. Vi har ju en fågelspegel där inne med några kulor på och så lite... Om och en spegel på stegen. Och men hon tycker inte om att titta i den. Men jag och jag bara, okej okay, då, jag är gravid ensam. Det är dags för dig snart, nu har du försvunnit den där grejen va? Nej, det har inte. 23 minuter, okej. Okay. Trolla forum vill jag göra, jag kan ju sitta där och se snygg ut. Absolut. Kan... Om jag spelar fiol, vad heter Emil Sjögren? Han såg ju väldigt normal ut. om jag spelar fiol för dig... Föder du snabbare då? För att du får så ont i huvudet liksom bara kniper hela kroppen och så bara... Typ. Ja. Men den är smutsig, nej inte. Men vad vill Ellis göra? Måla tavla. De kan inte göra det, jag kunde inte klicka på den sist. Nej. Är det så bara en vuxen grej? Ja, det är väl det. Vi kan kolla här vad Ellis behöver göra. Läs med vuxen och sen... Schackparti. Om kan ju bara spela ett då. För med sig själv eller? Ja, det gick bra. Hur spelar man schack med sig själv? Det blir inte så svårt. Det har jag sett. Pixar har gjort en film med det. Nu är jag 15 minuter. Man får skicka sms till någon annan nu så att de sitter still, tänker jag. Så. Inte trög huvud i alla fall. Det gjorde jag först. Ja. 12. Var man 11. Ringer till så kommer han över. Ja, precis. Nu håller du fast den här sladden. Ja, sorry. Det är mer så att jag inte vill. Vänta, nu. Min bebis där. Där var den, 6 minuter. Min bebis. Jag tror inte hon kommer föda nu på direkten, men jag vill ju se vad som händer om det står 3 trimester. My baby! My så. Baby! Nu, trimester hon. Nu kan Kimmy och Ufo ta familjeledig. Du kan visa henne på toan när hon sitter på axeln. Så går vi in och sen går jag så här med armen mot spegeln. Mm. Och så går hon och tittar i spegeln. Ja. Mm. Och så säger hon, vilken ful råtta, vad tjock hon är, borde banta. Nej, hon säger, skabbi päls. Att du någonsin har sett. Jätteskabbi päls har hon i sig. Jätteful. Varför? Lek i kan du få göra så, det blir ju kul. Ja, det gjorde Vamskott i Figgens kiss. Just det, i din serie. Ja. Och sen får du banta och moppa upp efter det. Hopp, vad roligt hon har det här va. Vad ska jag göra som är gravid? Jag har ingenting att göra. Hålla koll på det här. Oj, 39 minuter. Oh, det kanske säger till. Jag vet faktiskt inte. Jag kan sätta mig här och prata med familjen. Det är alltså inte riktiga 39 minuter, utan det är Sims. Nej, sekunder blir det mer. Ja, så kanske det är. 35. Så en halv minut kvar.
Och det är samma sak, du har lika mycket. Nej, det hade du inte, du hade 2 timmar på den. Aha. Sitter det där som att någon som hackar ved. Men det var Paxel som drack ur flaskan. Ja, en ny flaska. En ny flaska till honom, den låter jättemycket. Det var läxan är klar. Få privatläxan. Och då kan ju du till exempel, om det finns, om vi visar kärning. Jag tar 2 tillsammans, kan jag. Kyss på kinden. Men det brukar finnas, eller det kan finnas så här, beröm för betyg. Kila, okej då. Diskutera senaste spel. Den är ganska bra till annars. Ja.